Vad berättade människor som du mötte i lägren? Många berättar om det akuta behovet av mat, av rent vatten, av lås på dörren för att känna sig säkra. Många mammor förde fram behovet av mat för att barnen sover med hungrig mage. Men att se ett läger som snabbt har växt fram med över 50 000 människor på det lägret jag besökte, som har kommit dit på mindre än 2 månader, där behoven av mat och rent vatten, av toaletter, av säkerhet är så ofantligt stort. Och hur människor inte har makt själva att påverka sin situation utan är helt beroende av omgivningens stöd. Det är svårt att se. Svenska kyrkan arbetar både för att stå upp när det gäller mat, när det gäller de här enkla bostäderna. Man jobbar också för att säkra upp säkerheten för de människor som bor där, framförallt för barn och kvinnor. Och jobbar för att skapa säkra utrymmen där barn och kvinnor kan mötas. För att också på det sättet dela det man går igenom just nu, också som ett sätt för att bearbeta det man har varit med om.